Uppgift 61 är 21, inte 61. Andelsfunktionen f är den graf som visas i figuren. Är det sant att f av 4 är större än 0? Så f av 4, 1, 2, 3, 4, nej, det är mindre än 0. Så A, f av 4 är mindre än 0. Så svaret är nej. Varför det? Här är 4, f av 4, går ni till den? I är negativ där, inte positiv. Vi tittar på B. Vilken lösning är ekvationen f av x är lika med 0? Alltså de punkterna pratar de om. När i är 0. Så har vi x är lika med 1 och x är lika med 5. Kom ihåg att ni får inte skriva 1 och 5. Alltså 1 och 5. Det här är fel. Ni måste skriva x är lika med 1 och x är lika med 5. C. Skriv funktionen i faktorform. Så har vi f av x är lika med. Har vi x subtraherar med 1 och sen x subtraherar med 5. Men vi måste ha k-värde där också. Vi måste leta efter k-värde. Vi kan använda den här punkten. Så om jag skriver här nu då, så har jag 4. När x är lika med 0. Så har jag k multiplicerar med negativ 1. Alltså x är lika med 0 här. Det är 0. Och så har jag negativ 5 också. Så har jag k är lika med 4. Multiplicerar med 5, dividerar med 5, 4 där, så har vi k är lika med, dividerar med 5, 4 femtedelar, eller 0,8. Så i faktorform nu är det f av x är lika med 0,8, multiplicerar med x subtraherar med 1, i parentes, x subtraherar med 5, i parentes. Ska vi titta på CD. Är det sant att f av 11, här är D nu. Ska vi kunna ta en annan penna. D. F av 11 är lika med 6 multiplicerar med f av 0. F av 0, när x är 0, då har vi 4 där. F av 11, kan vi titta på vår funktion här? Kan vi leta efter. Men här är vi klart nu då. Ska vi fråga bara så. F av 11 är 0,8. Multiplicerar med 11. Subtraherar med 1. Multiplicerar med 11. Subtraherar med 5. Och där 6 multiplicerar med. När x är 0 då har vi 4. Ska vi titta. Det är en fråga. 24 där då. Och då 0,8 multiplicerar med 10 multiplicerar med 6. Så har vi 8. 0,8 multiplicerar med 10. Så har vi 8 multiplicerar med 6. Här är inte lika med 24. Det är 48. Det är dubbelt så mycket.